Ja, det är om man tror att den här besättningen som nu sköter kiradet, så att det så har de en bra historia, men att vi håller det tempot och den framgång vi haft tidigare, så är det, vi har en rabatt på ungefär 10%. Så att, och dessutom har vi låga förvaltningskostnader, även om det här med att komma in på börsen, det har ju kostat lite pengar i år, men det är en engångsföreteelse.